Pryltest. Jag har lärt sig lajva nu då, menar jag. Ja. Kom igen. Oh, garrar. Micke Dubois in the place to be. Jag ser framför mig rubriken imorgon. Micke Dubois hoppade sönder soffa. Oj. I Rocky. Jag bara hoppa och glädje. Nu ber jag få lite ordning i klassen här igen. Det är nämligen pryltest. Och Johan känner ni kanske igen från våra reportage. Precis. Och vi tänkte ju göra reportage om cigarrer och sånt där igen. Och tänkte, nu ska vi ska dra till Kuba och härja. Men det blev lite dyrt så vi tog in honom i studion istället. Och vad har du då? Vad har du lärt för lajbanlådan? Ja. Om man får fråga. Precis. Vilken ska bort? Vilken ska bort? Nej, hästen. Här har jag lite olika saker faktiskt. Ja. Jag har en och David Ofta, Monte Cristo. Här har jag en Ojo de Monterrey. Det är din favorit. Mm. Ja, den här är bra. Det är därför jag var kommer den ifrån? Corona. Den här kom från Kuba. Det är Kuba. Ja, kubanerna är ju jävligt bra. The leaders, ja, kan man säga. Det här är en The Griffins. Ja. En riktig feting, en dubbel corona. Vad heter den? De heter så roligt de här olika. Ja, det är det alltså själva storleken. Dubbel corona. Vad innebär det? Dubbel corona, varför speciellt med den? Att den är så här stor. Den är jävligt fet helt enkelt. Men du, den kanske är till dig. En dubbel corona. Corona. Micke. Jag tror att det krävs ju att den där är ju en lite studentskiva på nästan. Alltså storleken, den kräver jag tycker ju sin... Det är potensproblem. Man. Tror du? Ja, lite grann. Är det någon som är sugen på den här? Ja, gärna. Okej, du offrar det. Du måste ju... Men vi ska köra lite ritual på den här också. Precis. För att man, här ska det... Ska man klippa av den nu? Ja, det är inte bara att tända på, utan det är... Liksom... Det här är ju viktigt, va? Det går ju inte att liksom bara... rusa på här då. Det här är ju försöka tända och köra cig-varianten. Bita av, har du väl förstått. Men jag har förstått att den där, rent logiskt, så räcker ju den där längre än 45 minuter, till exempel. Mellan två och två och en halv timme. Kan man sitta och puffa på den här? Men är det okej då rent liksom sådär som när man röker cigarr, vett och etikett, får man släcka en cigarr och tända den igen? Eller det är inte på tiden? Nej, men högst 20 minuter kan den ligga. För sen börjar oljorna så här bli... Ja, det blir inte god, det blir bäsk. Ja. Vi drar på... Ja. Snippa så där. Här är det. Nu snoppar man den här. Och det här är en, liksom, en sån här dubbelgiljotin då, som är jävligt bra. Därför att den möts i mitten så att säga. Mm. Kan jag säga så här. Blir avsnoppad. Tja. Kul. Så. Hey. Och då kör man. Och så snoppar man. Hur långt in? En centimeter eller? Nej. Mil. Utan här finns en liten kulle liksom. Ser ni att den är lite rund så här? Mm. Då snoppar man inte liksom in på full längden, men ganska långt in så man får ett stort rökhål ändå, ska jag säga. Lite vid hålet där. Ja, så här. Det här är trixigt. Men är det varför gör man det egentligen? För att det borde väl gå rök... Försök röka utan det, får du säga. Man måste ju få in sig skiten. Jo, men det förstår jag. Men alltså, istället så blir effekten att man får käka tobak. Nej. Du har rökt fel cigarr. Ja, maskinen. Du har rökt Havana skogsbrand. Ja. Matanza alltså. Hur tänder man den där rackan då? Jag ska hålla i. Ger du med en tändstick? Ja, ger dig en tändstick. Servera den åt mig. Den kommer. Jag ska. Den ska tända den på ett speciellt sätt här också. Ja, jag har sett. Man tänder dem inte själv alltså? Och så rullar man den upp så här. Varför ska man göra det? Ja, därför man ska få den tänd runt hela. Mm. Du får en sån här med. Jag gör likadant som det då. Ja, du kan hålla på ett tag till faktiskt. Mm. Varför? Ja. Så, jag gör den. Det är lite där de tvistar i lärde lite grann. För ja. att från början så var den till för att man rökte med vita handskar. Jaha. Och satt och snobbade. Ja. Och då tog man alltså handskarna tog färg av sig. Ah, så man inte då så då precis, då satte man på den. Sen är ja, inte så nära Mårten, nu är det lite ute på halt hållon då. Du kan luta den lite uppåt så. Jajamän. Så där tänds en cigarr, kan jag tala om mina dagar. Nu röker den ju. I USA så vill man ju gärna visa att man röker handrullade, dyra, snobbiga cigarrer. Så de behåller lite, det är lite big business där så. Lite nordisk skulle man säga i England. Ja, precis. Men britterna, de gillar ju att ta av, gör det ändå. Mm.
Därför att det är inte det är lite coolare och inte riktigt vara så här brackig. Ja, vad har vi mer i lådan här? Men tyst, han berättar ju mycket saker. Ja, jag vet, men du blir så sugen, man känner ofta. När man testar en cigarr om den är bra, då testar du den här framme i det som kallas inslaget, den här. Och då känner man lite så här om den är mjuk men ändå att den sviktar tillbaka. Ska vi, om vi ger ut en vinnare här? Ja, det får, då får man ju smaka runt lite. Det är lite personligt. Det är lite svårt. Det är en calvados, det är inte spott runt om så mycket. Lite då. Vad ligger en sån här rackare på? Vad ligger den där du har på? Den här ligger på... Den här ligger på 140 bagis, tror jag, ungefär. Vilken var det? Vilken var det? Där är Ojo de Monterrey. Jävligt fin, just i den här storleken. Det är klassisk Corona. Som är en Robusto. Det här är en Robusto. Inte Corona? Nej. Den du rökte var en Corona. Men det är så här, man ska inte dra halsblås, eller hur? Nej. Det gör jag. Det gör du. Jag tycker, för mig är den lite tuff. Men jag tycker om den. Jag gillar när det smäller lite på de här. De är lite mild, eller liksom behaglig. Vilken av cigarrerna är bäst i pris, stil, i smak? Ja, jag tycker den bästa.